Välkomna till en titt på den äldre stenåldern. Man bar skinnkläder. Detta tack vare skinnskrapor och synålar man gjorde. Elden, den kunde ge värme. Användas vid matlagning. Och skrämma bort vilda djur. Flintsten användes för att göra upp elden. Jakten, den var livsviktig. Man var tvungen att flytta med bytet för att kunna överleva. Männen skötte jakten. Kvinnorna, de var hemma och skötte matlagningen och barnpassningen. Men alla var faktiskt beroende av varandra. Man hade det faktiskt ganska bra. Mest för att man kunde anpassa sig efter vad som bjöds. Folktätheten var extremt låg. En familj bestod av fyra till fem personer. Dessa var då en del av en flock på ungefär 4 till 6 familjer. Flocken var i sin tur del av en stam som bestod av 10 till 20 flockar. Stammen och flocken behövs för att förhindra att allt för nära släktingar bildar familj. Och så fungerade jägarsamhället.